Nej, tre svenska rekord varav ett tangerat. Och när det gäller frågan, har det hänt tidigare? Ja, min statistik räcker inte så långt tillbaka faktiskt. Så att, ur minnet så kan jag inte dra med, kan jag inte komma på något mästerskap där det har helt uteblivit Europarekord. Men helt säkert är inte, för som sagt var, vi är tillbaks en bit bra, ja 50-tal i alla fall. När det möjligtvis kan ha varit så. Medaljerna fördelas till damerna som simmade 50 meter ryggsim. Alessandra Cappa, italienskan, som tar sin första medalj någonsin. Simmade på 29-28, italienskt rekord med 300 delar och som sagt var sin första internationella medalj. Hemmajubel för Nina Shivanevskaya, som definitivt inte tog sin första medalj i de här sammanhangen, har hyllorna fulla med internationella mästerskapsmedaljer där hemma. Och segerinnan då, Ilona Lavakova, har aldrig vunnit någon ryggsimstitel i långbassäng när det gäller de här större mästerskapen. Däremot så har hon vunnit kortbane-EM och simmat riktigt fort där. Är en mer utpräglad kortbane-simmerska. Men som sagt var, den här damen från Prag vinner alltså här sitt första EM-guld och gör det på 29 sekunder blankt. Och efter att vi har överräckt blommor till Ilona Lavakova så ska vi få höra den tjeckiska nationalsången. Och därefter så är det herrarnas final på 50 meter frisim med Stefan Nystrand i blickpunkten. En sms-fråga. Tror ni att Maria Östling kommer med till OS? Det är mot värd efter guldet på 50 bröstsim igår. Vad kan vi säga om det, Christer? Ja, är det vad vi tror så tror jag det. Men vi får se. Det är ju så att Olympiska kommittén, Svenska Olympiska kommittén, ska bestämma detta i nästa vecka. Så vi får väl se. Men skulle väl tro det, men ändå så pass positiva simningar här som hon har gjort i Madrid. Men hon kommer inte med på guldet på 50 bröstsim utan snarare på bronset på 100 meter bröstsim. Dessutom är det väldigt viktigt det som händer idag. Hon ska simma lagkapp här och en bra simning här understödjer också förhoppningsvis ett OS-start för henne. Och nu blir det en intervju med Mark Foster inför herrarnas final 50 frisim. I train like an athlete, a track athlete if you like, and I do all my-